spetten. Jo. Eld. Luft. För länge sedan levde de fyra nationerna tillsammans i harmoni. Men allt förändrades när eldnationen gick till anfall. Endast avataren, mästaren av alla fyra element, kunde stoppa dem. Men när världen behövde honom som mest, försvann han. 100 år senare upptäckte jag och min bror den nya avataren, en luftbändare vid namn Aang. Men trots sin skicklighet i luftbändning har han mycket att lära innan han är redo att rädda någonting. Men jag tror att Aang kan rädda världen. Avatar, den sista luftbändaren.